och namnet lika så. En fotbollsfest på skogsfallet som går i bit. Då står vi här med Kasper. Vinst mot Fjärsjömålare 2-1. Ja. Känns bra. Underbar seger. Hur tyckte du spelet såg ut? Lite onödigt många offside var det ju. Det var en, annars var det en tyftad match i slutet. Svårspelad plan också. Ja, jävligt tufft. Ja. Men egen insats? Var lite halvseger. Ja. Men det blir bättre om en vecka. Rödeby hemma då. Ja, det är det. Är det? Ja, det är det. Men vilken position hade du då? Mitt. Och det flöt på. Förutom att du sa att du var lite seg så tyckte jag ändå det gick bra. Vi höll ihop det ganska bra. Jag flöt på bättre i andra halvlek. De fick ju en utvisad också. Mm. Spelade roll, givetvis. Ja. Men det var bud på fler mål, tyckte jag. Ja. Här i andra. Ja, det är för att få bättre andra än det första. Ja. Då säger jag lycka till, så är det 3 nya poäng. Ja, nästa helg. Det är bra. Tack. Tack.